och välkomna till veckans vlogg. Ja, ni fick ju börja med att se när vi körde lite intervaller i Bagbo med Dalarna Sports Academy. Och det gick bra. Vi var i Bagbo som, vart är det? Bjursås. Heter det så? Bjursås. Vi brukar köra intervaller där. Så det är så här en brant och bra backe som vi brukar åka rullskidor i. Så det blev ett riktigt bra pass. Jag var ganska pigg och det var kul. Så det var bra. Men nu ska jag gå och sova. Det tog på krafterna. Bagg var ett jobbigt pass alltså. Det är typ, men där, någon av filmerna tror jag att ni fick se är från branten där. Och alltså hur man än bär sig åt och hur pigg man än är så känns det alltid som att man bara går fram där. Och jag blir alltid lika stum där. Det har aldrig gått bra. Det är som att Bagbo tar ner den på jorden varje gång. Vi får se vad den här veckan bjuder på. Jag har inga direkta planer. Det blir mycket träning. Jag har en lite tuffare vecka den här veckan. Lite mer timmar och 3 fartpass tror jag. Jag har ju klarat av det första nu då. Det värsta. Så det blir bra. Så får vi se om det blir kul eller inte. Men nu ska jag gå och sova. Middag. Syns sen. Nu är jag hemma igen. Jag var i Leksand på hockeyn. Min samarbetspartner Dalafrakt hade en loge där. Så de ville att jag skulle komma dit och snacka lite om mig själv. Väldigt roligt. Nej, men för riktigt. Det var faktiskt jättetrevligt och jättekul. Och jag gillar att snacka inför folk. Men någonting som är mer spännande är att jag hämtade min bästa träningskompis. Min absolut snabbaste och kanske sötaste träningskompis nu på väg hem. Ni ska få träffa henne här. Jag ska se om jag får på någon mer lampa. Det är Alfa! Nu ska vi hoppa ut i bilen här. Så att vi kan gå och lägga oss. Men det är så himla mörkt. Alfa och jag ska ut och springa nu. Ska vi springa? Ska vi springa? Ja! Kan du stå still? Alfa, nu ska vi springa allt vi kan. Allt vi kan. Så, vi är taggad. Jag har sprungit i cirka 20 minuter. Så jag ska snart börja köra intervallerna. Jag har inte riktigt bestämt vad jag ska köra för något. Men jag ska ha cirka 50 minuter aktiv tid. Så det blir bra. Vi är taggad. Nu börjar. Ja. Nu kör vi tycker jag. Jobbigt. Jag känner jag har inte alls samma löpsteg som jag hade för något år sedan, men ja, det gick bra ändå tycker jag. Jag skramlade ihop 45 minuter aktiv tid, så att det var bra. Och jag tror Alfa blev nöjd också. Hon blev rätt nöjd. Så, nu ska vi bara springa hemåt. Och du är så duktig. Nu springer vi hem. Ja, nu springer vi hem. Det finns verkligen ingen som är gladare än Alfa när hon får med att springa. Det är så himla bra att ha en sån träningskompis som tycker att det till och med är roligare än vad jag tycker att träna. Det är bra. Jag var lite seg i morse, men sen när jag visste att jag skulle få komma ut och springa med henne så då kändes det mycket roligare. Så ja, det är ett bra tips om man har lite dålig träningsmotivation och lite svårt att komma ut. Ja, men är en hund. Det hjälper. Riktigt. God morgon hörni.
Idag är det vilodag här hemma hos oss. Och jag och Gustav har för ovanligheterna skull tajmat in vilodag på samma dag. Det hör inte till vanligheterna, kan jag lova. Så vi ska äta våran speciella vilodagsfrukost som jag ska visa er sen. Men en rolig grej är att vi har fått lite sällskap här idag. Av min gudson Theo. Dansar du? Hej hej. Ser du dig själv? Gullig va? Nu, vill du visa vad vi ska äta nu då? Ja! Vill du visa? Vad är det vi ska äta? Pannkakor. Gott va? Ja, jättegott. Anna fick din så man kan dela med sig. Ja, ska vi dela med oss? Ja, ni sitter där så ni kan dela med. Vi har bytt tallrikar här lite grann. Jag var från... Attan. Jag tar en så här. Ja. Gör det. Ta två. Nu ska vi sova här. Är du nöjd att Alfa är i sängen, Gustav? Nej. Ja, nu säger vi godnatt härifrån. Tack för att ni tittade. Vi syns nästa vecka igen. Ja. Puss, godnatt.